34, 25. Vilken integral beskriver området som begränsas av de positiva koordinatsaxlarna? Och A. Jag är så rör. Okej. Okay. Y är lika med 6 minus 2x. Kom ihåg att om jag ska rita den så blir det så här. Så har jag 6 där. 0 och 6 där. Och här måste det vara 3 och 0. Det är den som du menar. Så min x är, min gräns är, undre gräns är 0 och övre gräns är 3. Så i A så har jag från 0 till 3 som är 6 minus 2x. Och har vi dx. Det är jätteviktigt den där. Så att vi vet vad vi integrerar. Okej. B. I samma princip. Så har vi. Från 0 också. Till. Vänta. Jag ska titta på den. 1 minus x upphöjt till 2. Så har vi. 1 minus x upphöjt till 2. Är lika med 0. Ska det vara. Så x upphöjt till 2. Är lika med. 1. Så har vi till 1. Det ska vara positiv axlarna vara. Det är inte negativ. Så vi kan inte ta med positiv negativ 1. Dx där. Så det skulle se ut så här. Så ja. Där är 1. 0, 1 där. Men det är den som vi pratar om. 0 till. Här är 1. Så det är bara den som vi pratar om. Och det här bara vi pratar om där. Mm.